tillbaka. Snälla ring om du ser den, författa bremen. Få inga svar, är det fel, är det sant eller bara jag som inte vill ta in orden som du sa. Hade nog hoppas att det var till någon annan de var. Men de säger att livet är det man gör det till. Så jag införskaffar nya kuvert. Fru Svensson ställer jag till besvär. Ursäkta men det äger till din dotter som blommorna är. Måste det vara så här? Och varför står du uppe på balkongen om du gillar mig? Jag kanske inte är den enda vackraste av män. Men du kanske inte ens gillar killar sig. Du kanske inte ens gillar killar sig. Du kanske inte gillar killar sig. Du kanske inte gillar killar sig. Eller så kanske du bara inte gillar mig. Mina damer och herrar, ta på dig dansskorna. Försök i mina två rum och kök, finns alltid plats för dig. Jag vet att din gamle far talat ont om mig. Som den som får dig gravid och sen lämnar dig. Jag skaffar dig en läkare som kan försörja dig. Advokat och bankman som alltid följer dig. Jag gör dig på kärlek till att börja med. Sen får vi se om hyresvärden kommer nöja sig. Men få andra se det som jag ser. Jag hoppas att jag kommer få svar på något brev. Men inte ens har skrivit hem det. Den ur led med någonstans vet jag att jag kommer få dig att le. Så ge mig en chans, snälla du. Jag klättrar upp på balkongen, det börjar regna nu. Dina föräldrar är ju ändå inte hemma nu. Och vem vet vad som händer, så det bestämmer du. Det bestämmer du. Det bestämmer du. Ja, det bestämmer du, men du. Kan du snälla göra det nu? Mina damer och herrar, ta på dig dansskorna. Brev allt du ville ha för att göra dig glad. Kan du inte skriva tillbaks en enda rad? Jag kräver inte mycket men ett ärligt svar. Vill du så lägger jag av, men inte någonting som har dikterats av din far. För brevet du själv skrev blev aldrig postat på stan som din mor sa. Gör inte samma misstag om du någon gång tänkte jag skaffa ett barn. Så taxichaufför, kan du ta mig dit? Här konduktör, här är biljetten. Säg mig hur lång tid. Snabba dig, det gäller mitt liv. Mot kärin, vänta på balkongen och vi. Hur finns det nu? Jag kan inte stå och vänta någon mer. Tog med mig drepp ifall du skulle falla för brevet jag nu skrev. Jag håller i händen och citerar. Utan dig kan jag inte leva med. Inte leva med. Kan jag inte leva med. PS, som tur var det inte så det blev. Ta på dig den skolan.